Nu så ska det handla om skrämmande forskning. För så mycket som 1 miljon av världens 8 miljoner växt- och djurarter kan utrotas inom bara några decennier. Ja, om inte mer görs för att hindra den här utvecklingen. Det här rapporterar FNs vetenskapliga expertpanel för biologisk mångfald. Vi säger då välkommen till Lisa Hagberg som är miljöpolicyansvarig vid Världsnaturfonden. Välkommen hit. Tack. Kan du börja med att berätta hur ska man uppfatta den här rapporten? För man blir ju verkligen bestört och orolig. Ja, det är verkligen en kris som vi befinner oss i. Och det här är ju den samlade kunskapen. Man har jobbat många år nu, forskarna, flera hundra forskare som samarbetat i den här FNs expertpanel. Och sammanställt den bästa kunskap vi har om hur det står till för naturen och biologiska mångfalden. Och vi ser att det går brant ut för, som sagt, 1 miljon arter kan vi förlora inom bara några decennier. Det händer ju då och då att vi får olika former av larmrapporter. Men är det verkligen så här allvarligt som det låter? Ja, det är det. För det är verkligen, det här är ju, vi är ju helt beroende av naturen. Det här är mångfalden ger oss mat vi äter, friskt vatten, frisk luft. Vi är beroende av det för mediciner och material och sådana saker. Och såklart för vårt välbefinnande. Det är ju vårt sammanhang i världen, naturen också. Mm. Går du att peka på några direkta orsaker? Vad som är orsaken till det här? Ja, forskarna pekar på 5 olika orsaker. Den största är egentligen hur vi använder mark- och vattensystem. Kanske genom skogsbruk, jordbruk. Och vi ändrar förutsättningar, ändrar arternas livsmiljöer. Sen är det överuttag av arter, till exempel om vi överfiskar. Klimatförändringarna har en, det är inte den största påverkansfaktorn ännu, men en växande påverkansfaktor som interagerar väldigt starkt med det här med förändringar i naturen. Sen har vi sånt som invasiva arter som konkurrerar ut de arter som kanske finns naturligt på stället. Vad betyder det? Till exempel om tänker spanska skogssnigeln, mördarsnigeln som kommer in. Det är ju kanske något som vi märker av mest i trädgårdarna, men det är någonting som inte anpassade, har inte några naturliga fiender i det här sammanhanget, så de tar över, så att säga. Och sedan är det ju utsläpp, föroreningar, till exempel övergödningen av vår Östersjö. Men det största hotet är människan? Ja, bakom alla de här sakerna ligger ju människan. Om man då tänker på befolkningsökningen, för att vi blir ju fler och fler, är det så också att människan, på grund av att vi blir fler, tränger undan djur och växtliv? Det är såklart att vi blir fler påverkar hur mycket utrymme vi tar. Men fortfarande är det så att det är väldigt viktigt att tänka på hur mycket resurser olika delar av samhället och mänskligheten använder. Så att vi använder ju fortfarande mer naturresurser och gör större avtryck i vår rika del av världen än i länder där man inte använder lika mycket resurser. Så att det är, jag tror man måste tänka både antal är viktigt, men det är också den resursförbrukningen. Vi behöver mycket tänka på hur vi mer rättvis fördelar den här användningen av de naturresurser som finns. Är det några arter som det är extra kritiskt för just nu? Ja, det är kritiskt för många artgrupper. Grod- och kräldjur kan vi förlora så mycket som 40% av. 25% av däggdjuren ser ut som. Och kanske drygt 30% för koraller och barrträd till exempel. Mm. Så det ser olika ut och det är såklart olika delar av världen vilka som är mest utsatta. Okay. Finns det någonting som man ändå kan ta till sig som känns lite ljust? Alltså, finns det ett hopp eller extremt stora förändringar som måste göras i världen för att ändra utvecklingen? Ja, alltså det finns ju hopp. För vi kan ju säga att å ena sidan så säger ju den här expertpanelen att vi behöver genomgripande systemförändringar på alla nivåer för att klara av de här utmaningarna totalt. Samtidigt ser vi ju, Sverige rapporterar till exempel till EU om läget för den biologiska mångfalden i Sverige förra veckan. Och det ser ganska, det är allvarliga siffror där också. Men man ser ju också att där man har satt in åtgärder så har det också naturen återhämtat sig. Så vi har till exempel fler havsörnar, bävern har kommit tillbaka. Alltså det händer saker om vi tar åtgärder och ändrar vår påverkan. Och vilka åtgärder måste då konkret genomföras nu?
Dels handlar det om att restaurering är en viktig sak. Vi kan inte bara lita på att spara det som är kvar, så att säga, utan vi måste också återställa ekosystem och hjälpa dem att återhämta sig. Till exempel att återställa våtmarker, som har en viktig funktion i landskapet. Det såg vi förra sommaren med alla bränder och så vidare. Och sedan så nästa år så är det ett miljösuperår, kan man säga. Man kommer att fatta globala beslut om miljön, bland annat för att ta fram en ny plan för naturen på global nivå och också titta på hur vi ska genomföra Parisavtalet och de globala hållbarhetsmålen. Så där behöver politikerna fatta ambitiösa beslut och också resurssätta de här insatserna på ett vettigt sätt. Mm. Behöver vi titta. Ja. Du, tack så mycket. En lång rad beslut som måste fattas så att man ska ändra utvecklingen.